Älskling, var är du? Badrummet. Vad gör du där inne? Nej, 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 nej. Vi kör ett vanligt intro idag, inget vatten. Okay. Ja, nu håller vi på att gå dit. Och det är så varmt. Och den här packningen väger skitmycket. Och den här jävla boomen för att komma hit var stängd. Ja, oh, så det är så. Va? Så nu går vi upp för backen. Ja, det är fan kul. Så det är ungefär så här mycket vi engagerar oss i grejer för er. Så ni vet om det. Nej, vi ses när vi är framme. Så där, nu är vi framme. Yay! Yay. Och ja, som ni såg så gick vi och just nu är jag jättevarm. Är du varm? Lite. Lite bara? Ja. Det är gött. Ni fixar det. Över 50 likes på videon. Och då ska Evelina också med dyka. Så du också får uppleva det här fina vattnet. Alltså det är så sjukt. Nice. Men jag är faktiskt rädd. Är du rädd? Ja. Varför då? För dyka. Ja. Men nu ser du vad du håller på med. Ja, men jag kommer få kallsup. Ja, mycket möjligt. Om du som just nu kollar på den här. Lägg en like. Så vi får 100 likes. Mm. Jag tror på er. 100 då likes. Då åker vi utomlands. Ja, så vet jag inte. Då åker vi hit igen. Yay! Nej, men om vi får 100 likes så åker vi till det stället som är över den här och över där. Där är en till. Den är mycket mindre och det brukar oftast vara mer folk där, vilket jag tror. Jag har inte varit här på typ 20 år. Får jag bara säga en sak? Ja. Det låter som att vi pratar i en kyrka. Hallå! Så nej, 100 likes. Då åker vi till anstället och gör en hel dag där istället. Nej, jag är i alla fall riktigt varm så jag vill jättegärna ner vattnet nu. Ja. Så, nu kör vi. Glöm inte dela och gilla, så nu kör vi. Är du redo, gumma? Då kör vi.
fryser du? Ja, faktiskt. Det är faktiskt ganska kallt nu. Vi har tyckt ganska länge. Ja, jag mår lite illa faktiskt. Ja, du mår illa. Du vill äta. Ja. Vad vill du äta för något? Mat. Godis. Sådär, nu har vi dykt. Alltså det här stället är helt sjukt. Så om vi får 60 likes eller 100 likes på den här videon, så ska jag försöka göra en så lång video och intressant video som jag bara kan. Men alltså det är faktiskt riktigt kallt efter ett tag, så jag skulle nästan behöva en till våtdräkt faktiskt. Och tack som fan till dig Evelina som faktiskt var med den här gången. Det var skitkul ju. Det är inga problem. Nej. Vi hittar ju faktiskt lite grejer, fast det är inte så här drag och något så här. Men det här är i alla fall vad vi hittade nu. En uppdrucken Power King. Vi hittade en X-Side i vattnet. Det är ju alltid gött att det kom upp. Sen hittade... Åh, den var inte mysig. Blä. En väldigt gammal jolt. För att den har börjat få mögel och grejer. Eller vad ska man säga, alger. Vi hittade en cola som är oöppnad. Så jag tänkte att vi öppnar den nu. Alltså, den läcker. Ja, det är därför det är vatten i den. Jag tyckte det luktade typ så här. Du vet när vatten varit instängt för länge. Så luktade det. Så vi ska låta den pissa klart. Åh fy, vad äcklig du är. Vi hittade massa såna här lerduvor, heter det, som man skjuter sönder. Vi hittade även en liten patron. Jag vet inte om jag fick med det på film. Och ja, vi vet ju varför nu. Massa patroner. Väldigt många patroner. Och ja, det är en... jag vet inte ens varför, jag har ingen aning vad det är för någon kaliber. Men ja, antagligen så står de här och kastar ut dem dit och skjuter dem då. Så jag tänker faktiskt vara schysst mot dem som faktiskt gör det här. Jag tänker faktiskt lämna dem här till dem. Så de kan skjuta sönder dem faktiskt. För att det finns... Det finns jättemånga fler där nere. Så det här var tyvärr allting vi hittade denna gången. Om ni gillade det lika mycket som mig, så ge en fet tumme upp. Och om ni inte gillade mig, så kan ni ge en fet tumme upp för Evelina som faktiskt var med idag. Fast hon var ganska rädd när hon var där ute där det var djupt. Så hoppas ni gillar videon, för alltså, det är en strålande dag. Och det här var skitkul. Och du är duktig Evelina. Det är lugnt. Så det var i alla fall denna videon. Hoppas ni tyckte den var intressant. Och så får ni ha det bäst tills nästa gång. Och glöm inte bort att gå in på min andra dykvideo och kolla på dem. Så ses vi i nästa video. Peace out. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never